Jag ska lösa ekvationen x3 till 3, lika med 834 och svara med två decimalers noggrannhet. Och Här behöver jag bara ange svar. Och det är så här, Har jag någonting x3 till 3, så finns det två sätt att lösa den här minst på. Jag tittar på två då. exempel på hur jag löser. Jag skriver då x3 till 3, lika med 834. Och det är så här att om jag nu vill veta vad ett X är så får jag ta tredje roten ur så jag tar X är lika med tredje roten ur 834. Sådär. Och för att slå tredje roten så måste vi använda räknaren. och nu ser det lite grann olika ut beroende på vilken räknare ni har. Jag har en sån här grafritare här och ni kanske inte har en sån. Men oavsett hur det ser ut så finns det någon knapp som ser ut på det här sättet. Något liknande där man kan välja, här har vi andra roten ut men här har jag om jag vill ha tredje roten, fjärde roten eller femte roten eller någonting annat. Och I det här fallet så måste jag först trycka på shift och sen trycka på den där knappen. Och då ser det ut så där och då är det tredje roten jag ska ha. Och sen då så får jag helt enkelt ta och skriva in siffrorna i den här lilla rutan som finns där. Om jag nu kommer mig dit. Så. Och så skriver jag här 834 och då får jag 9,412869049. Och så skulle jag skriva med två decimalers noggrannhet. Så då skriver jag att x är ungefär lika med eftersom att jag avrundar här då. Och så sen två decimaler, då tittar jag på den tredje decimalen. Och Det är en tvåa, alltså låter jag ettan vara oändrad. så Det här blir då 9,41. Ett annat sätt att lösa den här på är att skriva samma sak. X upphöjt till 3 lika med 834. Och Det är att upphöja båda sidor till en tredjedel. Det är inte alla som har kanske jobbat med det. Men det jag gör då är att jag upphöjer båda sidor till en tredjedel. Då får jag 834 upphöjt till en tredjedel. Det är ett annat sätt att skriva istället för att skriva tredje roten ur. Och när man då löser, då gör man på ett litet annorlunda sätt. Då börjar man med att skriva 834, 834 men sen upphöjer man. På samma sätt som man skulle upphöja till 7 eller upphöja till 15. eller så där. Men nu ska jag upphöja till en tredjedel. Så jag skriver 1 delat med 3. Så det står 834 upphöjt till en tredjedel. Och så slår jag svaret och då kommer jag att få samma resultat. Så x är ungefär lika med 9,41. Så de här två sätten kan man med fördel använda när man löser en sån här typ av uppgift.